Varmt välkomna till Börslunch. Det är onsdag, det är den 3 oktober. Stockholmsbörsen är upp något, 0,6%. Bland nyheterna märks inköpschefsindex inom tjänstesektorn som är lite blandat, svagt i Japan och lite svagt i Tyskland bland annat. Vi noterar också att Instagram ligger nere på många håll i världen och att Nitro Games rusar för att Ola Rolén har gått in som ägare. Om detta och mycket annat ska vi prata om idag. Det blir bland annat uppkopplade prylar, det blir brott och det blir träning. Och med detta så har vi fått lite hjälp av Ville Gruvberg och Erik Hermansson. Välkomna. Tack så mycket. Kan vi börja med Skistars rapport då, som fick aktien att rusa? 11% upp. Ja. Har ni någon reflektion kring det? Precis, det är ju inte kvartalet de ska tjäna pengar, men jag tror att det som lyfter aktien idag är väl bokningsläget som var väldigt starkt och att fastighetsutvecklingen fortsätter att gå väldigt bra. Det verkar inte som att konsumenterna har problem att köpa fjällstugor och inget problem att låna pengar. Så att, jättefin rapport, jättefint bolag. Lite för dyrt för min smak. Och är man lite försiktig på svensk konjunktur så kanske det inte är här man köper aktien. Men väldigt fin rapport. Fint bolag. Det är ett väldigt bra läge man haft också med en svensk krona som är så svag. Man får hit andra turister kommer hit. Och dessutom har jag haft en fantastisk vinter förra vintern. Så det sitter ju färskt i minne för de som bokar nu. Då. Det är bokningsläget upp bara 5% till då inför det här året. Så det är en bra grundförutsättning för ett bra nästa säsong. Spännande att du nämner de blandade. Det är en positiv konjunktursignal. Nästa bolag vi ska prata om är byggbolaget Serneke som är motsatt. Det går dåligt efter en vinstvarning förstås. Och frågan är om man kan dra någon konjunkturväxla på det. Ja, men byggbolag generellt brukar ju få lite svårt när det är så het byggkonjunktur. Och det här har man två underleverantörer som har gått i konkurs. Och jag tycker det finns ju risker i alla byggbolag. Och tittar man historiskt på Kista Science Tower, stort bygge. De här ska bygga 245 meter i Göteborg. Turning Torso, arenabyggen i Stockholm. De flesta har blivit förlustprojekt. Och det finns risker i det här. Och jag kan inte särneka överhuvudtaget, men det har vuxit snabbt kan vi konstatera. Och nu har man problem med lönsamheten. Men någonting du kan, det är Skanska som du äger. Blir du orolig? Ja, självklart. Och Skanska har haft stora problem med sin byggmarginal och konstanta nedskrivningar. Men jag har träffat Skanskas nya ledning vid ett flertal tillfällen. Och man fokuserar på lönsamhet, ta ner risk och lyfta byggmarginalen. Jag tror de är helt rätt ledning på plats för att rätta till de sista årens nedskrivningar i Skanska så att de ska bli lägre. Man ska komma ihåg att nedskrivningar är en vardag för byggare. Det ska vara nedskrivningar varje år. Och det hör till, men magnituden har varit för stor i Skanska. Och den kommer komma ner de närmaste åren, tror jag. Vill du flicka in någonting i bygg? Nej, men Serneke är väl ett ganska ungt bolag och har en ganska stor utvecklingsdel. Så att det här är ju riskerna i det hittills. Stämmer det att du körde hit i studion i en Aston Martin idag? Nej, jag är inte riktigt sån här bilkille riktigt. Så att, man kanske har gjort det då. Men, nej. Vi noterar att Aston Martin gjorde börsdebut på Londonbörsen. Värderingen har kommit ner och handeln verkade vara lite neråt också. Så vi får se hur det går med det. Vi har en annan starkare kurva som pekar uppåt. Och det är Dow Jones-index som noterade nytt rekord för jag vet inte vilken gång i ordningen. Nytt börsrekord på Wall Street. Kort, vad ska man tro om börsen? Du har ju en ny fond och du vill att börsen ska krascha så du kan plocka upp. Precis, det var väl det jag sa när jag var här sist. Då. Vi har inte fått någon stor korrektion ännu. Och vi har en exponering. Vi hoppas naturligtvis på lite bättre nivåer i många bolag. Men pengar är billiga och börsen är stark. Det är väldigt svårt att se vad som ska få den att falla i närtid. Jag måste ju fortsätta säga det jag alltid har sagt. Att vi sitter ju aldrig och gissar börsen någonstans. Där vi försöker hitta bolag som är billiga. Och det är alltid svårt. Det blir också en väntan på väntan oftast. Och vänta på att man ska hoppas på en börsnedgång. Det har man ju hoppats på i många amerikanska investerare i snart 5 år nu. Vi ska fokusera på lite mindre bolag idag faktiskt. Vi börjar med MCAB, inte NCAB, inte Melker Kärling AB utan MCAB Microsystemation. Vad tycker du om det här bolaget? Ja, men det här är ett bolag som jag har varit investerare i väldigt länge och ett bolag som har en grund från 80-talet egentligen, men vid 2000 så kom man in på det område som man är känd för idag, det vill säga att man har på med mobil bevissäkring för brottsbekämpande myndigheter. Mjukvara- och hårdvarubolag som då säljer
det som vi nu har samlat på oss i alla dessa digitala enheter, mobila enheter, för att säkra bevis. Förr i världen så gick en polisman ut och vittjade i en plånbok och kanske en filofax och slog igenom och kollade vilka kontakter som fanns. Nu helt plötsligt har man flera hundra gig på fickan som ska tas igenom. Och i många fall väldigt, väldigt många telefoner som ska slås ihop och analyseras. Och då krävs det ett jättebra systemstöd. Och det är Max Systemation världsledare på. För det är ett globalt bolag, men de är noterade i Sverige. Och de säljer bland annat sina tjänster till CIA. Ja, till polisen. Ja, till polisen världen över. Militär, gränsbevakning, special forces, eller kallar det för specialstyrkor, tullmyndigheter. Ser man framför sig att man ska börja sälja till näringslivet, till att liksom forensikavdelningen på PwC ska köpa in tjänsterna? Eller liksom... Man gör inte det idag, men jag tror det kommer vara en naturlig del i en framtid. I synnerhet det kommer att man ska försöka ta reda på vad som händer, var det intrång i företagshemligheter till exempel, för att kontroll på det. Vad måste man ha system för att kunna kartlägga och se vart intaget har skett och hur det har skett och vilka enheter som var inblandade. Och då tror jag att sådana här bolag har produkter för det. Och det här är ett bolag som växer väldigt kraftigt, eller hur, Wille? Vi kan väl titta på den grafen. Ja, jag tror jag såg någon om du tittar från 2005 till 2016 så tror jag bolaget har vuxit över 30% i snitt per år. Nu har tillväxttakten varit lite wobblig sista åren, men de fortsätter att växa varje år. Och det finns ju starka skäl till varför de gör det. Här ser vi datatrafik per smarttelefon i allmänhet, men det illustrerar att efterfrågan på den här typen av produkter kommer att växa. Ja, den exploderar egentligen. Både antalet uppkopplade enheter och datatrafiken i varje enhet ökar. Och det här är dels för att mobiltelefoner innehåller så mycket, mycket mer data just nu. Men dessutom kom vi in i ett nivå här som där siffrorna kom från Ericsson, där man ser att uppkopplade enheter, det vill säga IoT-produkter, kommer att explodera. Det också en graf på. Och det vet jag att Max Systemation jobbar också att avkoda drönare eller GPS-enheter. Eller att du kopplat upp din telefon via någon läskautomat, gjort en betalning, så kan man komma in via telefonen den vägen. Alla de här uppkopplade enheterna ingår i ett ekosystem och är viktiga. Och jag tänker, det måste ju vara en stor risk att den här datan kommer i fel händer. Och det är ju förstås väldigt negativt för bolaget. Jag tänker främst på Facebook och Analytica-skandalen där. Är det här någon risk som ni har med er beräkning? Jag tror att den är ändå är relativt liten. Man säljer idag till brottsbekämpande myndigheter och de alena. Så att man har en kundgrupp som är väldigt och har mycket lagar och förordningar kring sig själva. Så att idag är det nog inte så stor sak. Det blir en annan sak när man kommer in på privata marknaden. Och där är man inte idag, men det kan givetvis vara såna integritetsfrågor som kommer att vara viktiga. Vi har en graf till som jag tror Wille hade med sig som handlar knyter an till det här. Du har polismyndigheter som alltså prenumererar på tjänster, kan man säga. Man är återkommande köpare. Nej, men bolaget brukar säga att de har en förnyelsegrad på 90%. Det vill säga, har du skruvat in den här mjukvaran och börjat använda den, om du är FBI, CIA eller svenska polisen, som har det här i väldigt liten utsträckning förvisso, så förnyar man licensen när den löper ut. För man behöver den här produkten. Och det är lite grann den affärsmodellen som jag gillar. Jag pratade om Formpipe sist. Kunderna fortsätter att använda produkterna. Det är väldigt sticky intäkter. De har väl bra lönsamhet på den installerade basen. Och det såg vi på graferna där, att den växer för varje år, de återkommande intäkterna. Hur ser konkurrensen ut då? Det finns egentligen bara en värdig motståndare. Det är ett israeliskt företag som heter Cellebrite, som är, ska jag säga, jämbördiga. Men de här dominerar marknaden globalt. Och på vissa områden är MSAB bättre och på något område är de lite vassare. Men... Har de byggt upp system kring säkerhet som gör att barriärerna för andra konkurrenter är ganska hög? Det skulle jag säga. Och framförallt den installerade basen, att du utbildar forensikpersonal på CIA eller polismyndigheter i de här produkterna. Du ska kunna XRY om du ska ta en anställning på forensikavdelningen, till exempel, som är deras programspråk. Då. Det här är känsliga kunder som inte vill chansa. Och de har ju testat de här produkterna i många, många versioner de sista nästan 15 åren. Så att jag tror att det är svårt att byta deras plats. Och ändå är de är marknadsledare i en så här stor tillväxtmarknad som kommer att vara väldigt stor, och ändå omsätter de bara 300 miljoner. En fråga. Du nämnde god lönsamhet, men om man kollar i senaste rapporten så är det en ganska pressade marginaler. Är det helt i sin linje för att de växer, eller hur ska man tänka om det? Jag tror så här. Bolaget har tagit en vy här att gasa kostnader mycket mer. Och det är ett medvetet val där man då offrar kortsiktig lönsamhet för att tjäna mer pengar i framtiden. Och jag tror att med den investering som en licensintäkt ger långsiktigt, eftersom
kunderna lämnar inte mjukvaran, så tror jag att det är rätt väg att gå att gasa kostnader för att driva tillväxten ännu mer. Jag tror att det kommer skapa aktieägarvärde, även om då nästa kvartal kommer kanske inte vara fantastiskt på sista raden. Men vi kommer se tillväxt, vi kommer se att produkterna tar sig emot väl. Och jag tror att på kort sikt så tror jag viktigt att vi får se lite flera såna här stora orders som nu har skett sista året. Innan vi går vidare på en tittarfråga som vi faktiskt har fått, hur ser värderingen ut? Ja, du har väl ett börsvärde kring 1,2-1,3 miljarder i vårt take. Omsätter 300, har väldigt bra marginaler, så att säga att ett EV/EBIT på 16, 17, 18 någonstans där. Jag blir nyfiken, det kanske är en perifär fråga. Varför inte svenska polisen kund eller storkund? Nej, jag tror, tittar du på brottsuppklaring så här, så ligger vi inte i toppen så att säga i Europa i den svenska polisen. Vi har ganska låg brottsuppklaring. Tittar du på UK, britterna ligger tror jag, i täten. De använder den här mjukvaran i mycket större utsträckning. Så det kanske är någonting svenska polisen borde fundera på. Tips till regeringen om vi får någon. Totala investeringar 50 miljoner i Mobile Forensic. Polisbudget på 25 miljarder och så där. Så att det finns potential. Ja, vi tar med oss det. Spännande. Nu tar vi raskt tittarfrågan som vi faktiskt har fått här. Och den vänder sig till Ville. Du får svara också, Erik, om du vill. Och det är om Catella. Du försöker sälja sin bank. Tror du att de kommer lyckas med det? Vad tror du att kurspotentialen är om det lyckas? Och lite om fastighetsfonderna. Ja, det var ju hyggligt bra timing på den där tittarfrågan. För jag träffade faktiskt Knut, Catellas vd, här för ett tag sedan, och jag tror jag ägnade jag satt en dryg timme, och halva mötet handlade om hur han skulle kunna bli av med den där banken. Och, för jag tror att blir han av med banken, då tror jag att aktien har förutsättningar att dubblas. För att banken går med förlust, den binder kapital, den för väldigt mycket negativt fokus med sig från de andra områdena som går fantastiskt bra. De har väldigt stark tillväxt på sina fastighetsfonder, på sina hedgefonder. Och tittar man på hur såna bolag värderas globalt, så blir värderingen av Catella lite av ett skämt i jämförelse. Men vill ha banken då? Ja, vi har sett sista halvåret här har Carnegie sålt sin bank i Luxemburg. Öhman sålde sin här om veckan. Det har varit schweizisk privatbank, lite olika intressen. Jag tror att det sker en konsolidering i Luxemburg. Och lyckas Knut bli av med den här banken, även om det skulle vara till en förlust mot bokfört värde, så skulle det skapa väldigt stort värde för aktieägarna, tror jag. Hörrni, om man ska fånga bovar ska man ju alltså köpa MSABs produkter, men man ska också vara väldigt stark. Och det blir man genom att gå på gymmet. Tittarfrågan fortsatte och spände in på Actic. Ja. Som har gått så där sen börsnoteringen i fjol. Ja, det får man verkligen säga. Är det nu det vänder? Ja, men vi hoppas det. Vi har kommit in här sista 3-4 månaderna i det här bolaget, och vi har lagt ganska mycket tid på att träffa både ledningen, styrelsen och de nya huvudägarna som har tagit över efter private equity. Och i det här fallet så tror jag faktiskt att private equity har gjort ett rätt dåligt jobb i bolaget innan man satte det på börsen. Man sålde för dyrt, helt enkelt, eller var för högt belånat, eller vad ska man... Ja, men jag tror bolaget var helt enkelt inte välskött när det kom till börsen. Det var inte klart. Men de nya som tar ansvar i bolaget, Stefan Charette och Göran Karlsson som är ordförande, de är numera nya huvudägare, och de vänder på varenda sten i bolaget. De köper mycket aktier, de har gjort sista tiden, och det är precis sådana signaler jag vill se. För att hur som helst, det är ett bolag som står och går med väldigt starka kassaflöden med väldigt låg värdering, och det finns jättespännande trender i bolaget. PT-trender som vi kanske kommer få se på en graf bland annat. Men innan vi går in på det, Erik, vad är problemet i Actic? Jag tror det är som ville säga. Det är ett bolag som har startat mycket nya anläggningar, har inte haft en intern effektivitet i bolaget heller. Man har inte haft en riktig styrning på det. Och tyvärr är det så ibland. Ibland kommer man in på börsen, man äger ägare av kött och blod. P-bolaget släpper ägandet, och så kommer ett vakuum. Och där hamnar man i Actics fall. Där med ingen drev någonting egentligen ordentligt. Och det är ett bolag som ska starta nya anläggningar, man ska förvärva bolag. Det krävs otrolig koll på intern effektivitet. Det här är ju en konkurrensutsatt bransch, så det gäller verkligen att vara stringent. Och det missar man. Men jag tror som sagt, jag pratade aktivt sist jag var här också, och jag kan väl bara understryka jag sa då, att som Ville pratade om, att det är otroligt bra de här två nya huvudägarna av kött och blod kommer in i bolaget. Och jag tror man kommer koppla det här bolaget
hårdare också mot den här digitaliseringstrenden som vi kanske kommer in på sen, som att koppla kapitalisera på medlemsbasen bättre. Man har en stor och bra medlemsbas och man måste kommunicera med den bättre för att hålla dem mer sticky så man får ner churnen i bolaget. Vi har två grafer vi ska gå igenom lite snabbt här. Det handlar om PT-trenden som ni nämnde. Det är... alltså man köper dyrare tjänster i form av privata tränare och det driver bättre lönsamhet. Precis. Om man tittar, jag tror Actic är nog inte bäst i klassen när det gäller att på penetration på PT, utan det ligger en bit under 10% av deras medlemmar som använder sig av PT. Men du har en väldigt stark tillväxt från den här nivån. Jag tror de växer 28% i sista kvartalet. Jag tror att den kommer fortsätta den trenden i det tredje kvartalet. Även om tredje kvartalet är inte då när det är sommar man hänger på gymmet med en PT. Men så såg det ut förra årets Q3 också. Vi har en bild också. Du var inne på tekniska förändringar. Vi ska se om vi kan få upp den. Det är så att gymutrustningen blir allt mer avancerad. Och det gör att... varför är det relevant? Här har vi en avancerad skärm. Här är Technogyms nya generation av maskiner. Där man kan vara helt uppkopplad. Så du kommer fram till den här maskinen så kan det vara near-field communications. Och då ser den vad du har kört förut, under vilket program du vill köra. Kanske så att några maskinerna så får du automatiska viktinställningar på så du kommer igång fortare. Och då kan du få in din app och den här kan bandlas i din Actic app och sen kan du kika igenom den där och se vad du gjorde och jämföra med dig själv och du kan koppla på din PT där också som kan ge dig kanske ett litet ris eller ros för vad du har gjort för någonting på gymmet. Och på så sätt skapar man en mycket bättre lojalitet bland medlemsbasen. Det här låter inte unikt för Actic. Det är det inte alls, men det är de som har etablerad medlemsbas som är stor kan kapitalisera på den på annorlunda sätt. Det vill säga, får man ner körnen då, att starta upp från början blir annorlunda. Men får man ner körnen och kan addera från den, då är det bra. Och dessutom så krävs det en viss storlek på gymmet för att kanske orka med de här investeringarna. Och då har man då kommer man fortsätta äta upp de här små och konsolidera in dem i de här större kedjorna. Jag tror det är en viktig poäng just att de här mindre aktörerna har inte de möjligheterna att investera i den här IT-investeringarna som Actic nu gör. Och de köpte en kedja förra året. De kommer fortsätta göra lite mindre bolt-ons på ganska låga multiplar där man har den här plattformen som inte behöver bli större bara för att de adderar på 5-10 gym i ett förvärv, utan man kan använda det. Och om man tittar lite trender då, Actic brukar ju öppna gym som med simhallar och kanske går starkast lite ute i landet. Fortsätter de på den banan? Ja, jag tror vi kommer få se lite opportunistiska förvärv. Det är nödvändigtvis inte så när man kan titta på förvärv i Tyskland. Jag tror inte det står först på tur, men i Norge. Och jag tror att de är inte bundna vid att det ska vara vid simhallar. Utan det kommer finnas möjligheter som inte är lokaliserade i simhallar också. Man ska ha en viss densitet i vissa områden så personal kan flytta omkring. Du ska inte ha ett gym i en regionstad, du ska ha flera stycken. Då får man upp lönsamheten på ett bra sätt. Det roliga i Tyskland är samma sak ungefär. Samma problem som kommuner i Sverige har. Det vill säga att man har en kommunal badanläggning som går med förlust. Och det har varit det som har funkat i Sverige och Norden. Att 70% av gymmen har kopplat ett bad till sig. Och så är det också med de förvärven som sker nu, till viss del i varje fall, i Tyskland. Och har man en sån så kan man ha många andra vanliga gym runt omkring också. Och så får den här densiteten per stad. Den tyska investeringen man gör, det gör man inte i Tyskland. Utan man gör det per region, eller egentligen per stad för sig. För det är viktigt att de gymmen ligger i närheten av varandra. Men då får ingen stad av kommunen, Actic. Nej, det får man inte. Nu måste vi runda av. Vi har dragit över tiden, men börsen ser tillbaka igen imorgon. Då gästas vi av Günther Mårdner och Niklas Wellfelt. Det ska bli roligt. Häng med oss då. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Mycket intressant. Tackar. Vill du aldrig sluta?